Hej Daniel. Hej Carina. Jo, jag har några frågor att ställa dig. Vad betyder assistent för dig? Bra att ha assistenter. Varför det då? Det, snälla, hjälper mig. Tycker du att du har den optimala kommunikationen att göra dig förstådd? Ja. Vad skönt. Daniel, ja. På din tröja så står det, jag är som du. Ja, som du. Vad betyder det? Är jag som du? Ja. Och du som jag? Ja. Är det så? Ja. Tack för intervju. Tack, det var roligt att träffa dig och att du svarar på frågor. Ja. Kul för dig också, Carina. Tack, jag önskar dig en fortsatt trevlig vistelse här i Visby. Det är kul att vara i Visby. Ja, vilket påverka. Den här intervjun påverkar folk, ser ju det. Ja. Så du gör ett viktigt jobb när man talar om vem du är. Ja.